Shit. Fan. Jag har inte målat förut så ni vet. Oj. Alla tånaglar, tyvärr. Räcker det så eller? Nej, alla måste måla. Allah! Ja. Ja, men du sa 2 naglar här på dig. Nej, 2 fötter. Kom igen nu, Kom igen Måla då! nu. Kom igen då! Ja. För mig kommer inte måla naglarna ofta. Oh. Stick härifrån! Katastrof! Jag måste... Gör oss fina här. Så bra, Ali. Det är bra, fortsätt. Alltså vad fan. Du måste måla lite mer Då var noggrant det där. mer en gång till. Vilken? Kom massa Kom ner naglar på på golvet. stortån. Ganska vit. Stortån också. Så, räcker det så? Ja, det var det.